Det här är ett sätt att skilja pojkarna från männen, om man verkligen vill kalla det så, den idiotin att gå ut och gå så här tidigt på morgonen. Men det är värt, om man verkligen vill uppnå någonting. Ja, snart är den här morgonpromenaden klar. Får vi se vad resten av dagen har för utmaningar. Men en sån här tidig morgonpromenad så brukar man i alla fall bli redo för det mesta som händer under dagen. Ha det bra så länge. Några minuter kvar på promenaden, snart hemma. Jag måste säga att det var lite jobbigt i början, men det är så himla skönt när man kommer hem och det här är avklarat. Man har mått ännu ett mål i sitt liv. Kämpa på ni också. Ha en bra dag. En sista video innan jag går in. Om ni ger upp så ger ni inte upp på mig. Ni ger inte upp på någon annan. Ni ger bara upp på er själva. Kom ihåg det.